Mycket bättre. Vänsterställ. Så går du fram några steg. Bra där. Fatta galopp. Nu var sitsen bättre, men fortfarande så lämnar det sittbenen sadeln. Sittbenen ska borras ner i sadeln när du tackar av. Så liksom luta lite mer bakåt. In i formen här nu. Sitt till ner i sadeln. Titt så bra. Högerställ. Så ska hon gå fram. Högerställ. Och fatta galopp. Inte tippa på näsan i fattningen heller. Du måste hela tiden känna att du har hästen framför dig. En gång till. Jobba med sitsen nu i övergångarna. Hästen framför dig. Sitt, skritt. Vänsterställ. Flytta undan. Bra. Och gå ur. Sitt på rumpan nu. Axlarna tillbaka, fatta galopp. Mycket bra. Mycket bättre så. Men det här måste du tänka på, för du tappar all inverkan när du helt plötsligt lämnar hästen. Du ska sitta i sadeln på ett sånt sätt att du har inverkan på hästens bakben. Ja, det var inte så bra. Högerställ. Och så marschera på den. Trycka fötter. Så ja, fatta galopp. Bra, nu fortsätter du på volten runt här i galopp. Så tillbaka med axlarna. Verkligen jobba med din position nu, att du har dina axlar ovanför dina höfter, inte ovanför knäna. En större galoppsprång. Ja, bra. Och igen lite större galoppsprång. Det känns väl lite otrevligt. Här är ju jättefint. Bra. Nu håller du kvar den. 1 centimeter högerställ. Följer byggandspåret. Så du jobbar nu med att de ska vara kvar på tygen. Inte tippa på näsan nu. Bra. Lägg en volt. Jättebra, Helena. Tillbaka.